Vad gör Alma? Nej, jag håller bara på att sy en till en väska. Och en gammal jacka som Vickan har sytt lite av också. Det var ju någonting som inte lät så bra på min cykel igår. Hej Lasse! Tjena! Vad trevligt! Nu måste jag byta tråd. Gud, jag kan få det med en svart tråd. Hur går det? Det går svinbra. Tycker du att det är kul? Wille, kommer du att komma ihåg blommorna på min säsong? Jag löser det. Inga problem. För jag tycker de har dem. När jag såg dem nu. Då är det lite hopp att jag ska komma ihåg dem. Nej, det är jag lite på dig. Mot Portugal. Lycka till! Tack!